Ta emot på Sveavägen. Personligen är jag ganska övertygad om att det var han som tog livet av Palme. Varför skulle en liten rövare från gatan skjuta Olof Palme? Klockrent. De har tagit rätt man. Det var min absolut första ingivelse. Det fanns inga motiv för honom att göra det. Och det var inget impulsmord heller. Jag vet inte. För mig är det en gåta. Varför skulle jag vara här? Tala om det. Inte ett svar. Finns inte ett svar. För jag har inget motiv och jag har inte mördat här. Varför skulle jag göra det? Maj 1945 på Kungsgatan. Äntligen fred i världen och Roland Pettersson, tjänsteman i Stockholm, gifter sig med Inga från Bollnäs. Två år senare får de en son och flyttar till en trerummare, ett stenkast från Råsunda fotbollsstadion i Solna. Deras enda son Christer, här 5 år, växer upp i ett blomstrande efterkrigssverige. Han hade den bästa tänkbara miljö att växa upp i. En pappa som var väl etablerad, minst socialgrupp 2, kanske närmar sig ett välfungerande miljö runt omkring. En välbeställd familj som växer. Christer får småsyskon. Men hemma på Östervägen står det inte rätt till. Christer är inte som andra barn. Ja, det började ju hemma i hans föräldrars bostad. Det var där hans föräldrarna hade gäster och så där. Då passade han på och tog gästerna, alltså framförallt damernas handväska, och tömde den. Och det blev ju ett himla driv, som han sa själv, när tanterna skulle gå hem på kvällen, och då hade de ingen handväska och inga pengar kvar. Jag hade bara en tanke, denna 8-åriga pojke alltså. Att när farbror Gunnar har somnat, han heter farbror Gunnar, då ska jag stjäla pengar av honom. Denna 8-åring alltså utför detta moment, alltså han väntar tills han förstår att alla under taket har somnat, alltså ung som gammal. Det låter som talar om en annan. Sen kryper han ut ur sitt eget rum, kryper in och har bara den där farbror Gunnar, han la nämligen sina byxor i press under madrassen och hade alltså, vi säger, plånboksfickan ungefär en decimeter från örat. Men denna 8-åring alltså i skepnad av mig idag, Christer Pettersson, han kryper och utför denna stöld och kryper tillbaka. Psykiatern Sten Levander träffar Christer Pettersson många gånger och hans bild är klar. Christer Pettersson lider av Tourettes syndrom. Tourette är en neuropsykiatrisk sjukdom som innehåller så kallade tics. Och ticsen är, om man ska ha Tourette, vokala, det vill säga man gör ljud ifrån sig. Och i hans fall så var tvångshandlingen att stjäla, snatta och stjäla, gärna från sådana som han var bekant med eller kände väl. Och det var ju då ännu mer omoraliskt, kan man säga. Mängder av plånböcker försvinner från släkt och kamrater. Samtidigt som Christer Pettersson flyter igenom skolan som en i mängden. Ja, han var ju rätt söt då. Såg ju trevlig ut. Och välkammad och fin. Ja, så någon gång så tyckte jag väl att han var lite extra rar. Och då skrev man i lappar, för det gjorde man ju hela tiden. Då. Skrev om man hade chans och så lämnade man den där lappen och så fick man svar då. Och det gjorde jag faktiskt en gång på Christer Pettersson, och då fick jag faktiskt ja till svar. Det kommer jag ihåg. Annars så tyckte jag nog om en pojke som heter Björn under alla år där. Så.
han var snarare åt det hållet att han var lite lågmäld än att han var... Ja, kanske gick ut och slogs på skolgården liksom, va? Men i ett annars bra betyg får Christer Pettersson B i uppförande och han blir hämtad av polis i skolan på grund av försvunna plånböcker. Föräldrarna försöker se på en lösning. De skickar Christer till en lantbrukarfamilj i Skåne på sommarlovet. Hans mamma Inga inser att Skånesomrarna gör gott för Christer som verkar mindre rastlös. Och det var väl också en av de anledningar varför hans mamma tog med honom till vår teater. Antagligen hade hon hört att där kan man få kanalisera lite av sin energi och sin berättarbegåvning. För någonting sånt fanns det naturligtvis hos honom. Dramatens skådespelerskan Irene Lind minns 14-åringen som börjar i den redan sammansvetsade gruppen. Jag minns att Christer var väldigt bra. Han var säkert väldigt road av att spela teater. Alltså på något sätt så var det rätt för honom. Och han var schysst att jobba med, vill jag minnas. Christer gör intryck och får en huvudroll, Leonardo i Lorcas pjäs Blodsbröllop. Lovorden är många över hans insats. En teaterlärare tycker att han är helt enastående. Han har aldrig sett en bättre rolltolkning av den rollen han hade i Blodsbröllop. Den var helt fantastisk. Där Dramaten och alltihopa, nej, han var bäst. Men däremot vet jag också att det var ju lite problem med under repetitionerna och så vidare med det här. Och när Christer skulle vara med på föreställningar för att han började smita undan. Och vår duktiga teaterfröken, hon ville ju ha med honom för det här var ju repeterat och så vidare. Och nu skulle bli föreställning. Så att jag vet att hon var nere på centralen för hon hade väl fått hum om att det var det kanske där han höll till. Problemen tilltar. Christer har fyllt 15 år och börjar bråka om en cigarett utanför porten på Östervägen. Han får ett slag i huvudet och hamnar på sjukhus. Hjärnskakningen leder till epilepsi. Så utöver Tourettes syndrom drabbas nu Christer Pettersson av ytterligare en diagnos. Han hade en olycklig kombination av svagheter som... Hade han bara sluppit en av dem där så hade han kanske blivit just Sveriges finaste manliga skådespelare. Christer håller till på centralstationen i Stockholm och dricker mer och mer. Myndigheterna griper in och han får en övervakare. Vid 17 års ålder får han en ny chans. Övervakaren och föräldrarna ser till att han får gå en provmånad på den ansedda teaterskolan Kalle Flygare. Men det var ingen slafs eller slarver så där. Det var en viss klädkod med klubbkavaj och tabbskjortor och han var prydlig. Men däremot han var lite kort i humöret på något vis. Ja, jag har för mig att han var väldigt impulsiv och hade lätt att brusa upp. Och det var väl också en av anledningarna varför han fick avsluta sin skolgång där. Och det i sin tur måste ju ha lett till en destruktiv känsla hos honom. Att han misslyckades. Sen går spiralen snabbt nedåt. Han börjar vara borta hela nätter. Han driver runt, testar olika droger, super och stjäl. Han tar sin pappas bil och totalkvaddar den. Christer hamnar på ungdomsfängelse.
Granne till pappa Roland Petterssons arbetsplats Berntssons rör i Solna ligger fotografen Bo Vangårds filmbolag. Han kom på rekommendation från pappa som var kamrer i lokalen bredvid. Och pappan kom in en dag och sa att jag har en grabb som har lite problem. Han sitter på en ungdomsvårdsskola. Om han får ett intyg som visar att han har en anställning, då kommer han ut. Du behöver inte alls ge honom något jobb. Men Christer får jobbet på produktionsbolaget och här har han en filmroll som mopedförare. Det tog inte så lång stund innan det började hända lite konstiga saker. Det försvann saker, det försvann bandspelare. Så jag anmälde det som stöld. Jag hade inga misstankar. Och sen en dag ringde banken och sa att vi har fått in en check här som vi vill att du tittar lite extra på. Och så kom den där checken och det var skrivet Bo Vangård men med väldigt konstig bakåtlutad handstil. Som jag inte har, men som jag kände igen. Så jag bad Christer komma in och sa, Christer, är det så att du olyckligtvis har tagit en check för mig? Och då blev han alldeles upprörd. Han sa, skulle jag efter allt vad du har gjort för mig göra en sån sak, och så tror du verkligen det? Nej, så jag har svårt att föreställa mig det, men vad säger du om den här? Ja, så han, den låg här och jag tog den. Så han när han blev överbevisad så gav han det direkt. Efter ett par veckor hos Bo Vangård rycker Christer in. Han blir uttagen till en underbefälsutbildning på I-21 i Sollefteå. Christer Pettersson, han var en kommandosoldat. Absolut, han skulle platsa i marinkåren i USA utan vidare. Det är sommar 1968 och Christer Pettersson blir uttagen till en underbefälsutbildning på I-21 i Sollefteå. 16 Stockholmskillar lever tillsammans på samma lucka. Anders Lundin är en av dem. Ja, när man är 16 personer så killar då, i jämförbar ålder så ska man ju etablera någon slags hackordning och en del har en låg profil, men han hade en ganska hög profil. Han var en ganska stark karaktär. Ja, alltså han tog plats och han var verbal, han hördes. Man utvecklar ett snack, en jargong, skämt. Snacket går hela tiden och han pratar mycket. Han sattes också i respekt. Det fanns tillfällen när han blev provocerad och arg. Och då blev han som förbytt. Alltså han blev svart i ögonen och som ett åskmoln. En speciell incident glömmer inte rekryterna på I-21. På en övning i regnväder vägrar Christer att sätta på sig sin regnrock som han prydligt rullat ihop. Han blir ändå tvingad av befälet, men allt får en oväntad vändning, minns Viking Holm som är med vid övningen. Och precis när vi ska gå hem så säger han till befälet, min vän, nu vill jag prata med dig. Och då tar han befälet avsides ungefär en 30-40 meter bakom oss. Jag vänder på huvudet och tittar för att se hur han spänner blicken i honom. Det är riktigt glöder i ögonen. Och uppenbarligen så hotar han befälet ganska rejält. För att när vi sen går hem så törs befälet inte komma gruppen närmare än cirka 40 meter. Så rädd var han. Alltså han var ju kommandosoldaten och allt rackartyg han gjorde på I-21 gjorde han ju alltid själv. Han hade aldrig någon med sig. Det var mycket därför han alltid klarade sig. Det var aldrig någon som kunde tjalla på honom.
Och han var ju en mästare på att hålla färg. Han blånekade ju till allt. Jag vet vid ett tillfälle han hade stulit en bil och det förnekade han in i det sista. Det kunde han aldrig erkänna. Men Christer hade en liten egenhet. När han ljög så rökte alltid lite grann på kinden på honom. Och sen fick han ett speciellt smile och sen så rökte lite grann det här. Lögner, hot och stölder. Och droger under de lediga helgerna. Till sist är gränsen nådd. Christer Pettersson skickas hem efter 5 månader från militärtjänsten i Sollefteå. När jag tänker på honom så tror jag att lumpen var en väldigt bra period i hans liv. Jag minns faktiskt sista dagen när han var på väg. Då var han ledsen och lite och gråtmild och kom och tog avsked och... Men ett högt befäl reagerar över att han blir hemskickad i förtid och säger följande, minns Vikingholm. Ja, det är konstigt. Jag förstår mig inte på I-21. Det finns ungefär 1000 rekryter här uppe, men det fanns bara en enda riktig soldat och honom skickade man hem. Det är december 1968 och Christer Pettersson är tillbaka i Stockholm. Och ett nytt knark har också kommit till stan, amfetaminet. Och i samband med att jag åkte hem på julpermission så stötte jag ihop med Christer på centralstation i Stockholm. Och han kände igen mig och vi pratade och han var ju riktigt stilig. Jag kommer ihåg att han hade en väldigt stilig mörk rock på sig. Och med stolthet vänder han upp rockslaget. Och där sitter då 4-5 kanyler. Så att det var ju uppenbart redan på 3 veckor hade ju han då fallit tillbaka till sitt narkotikamissbruk. Han börjar ju hålla till det på Tunnelgatan. Det var det något typ. Samlingsplats för olika kriminella personer. Där var han också, knackade han ju de pojkarna och flickorna lite snyggt och sen tog deras pengar och sen stack han iväg Tunnelgatan in genom tunneln och ner till Birgersgatan. Christer Pettersson stjäl både knark och pengar när han köper och säljer narkotika. Lillemor Östlin, som kallats Hinsehäxan efter åren på kvinnofängelset Hinseberg, lär känna Pettersson genom sina narkotikaaffärer. Jag kände honom, jag som en annan rövare som kände väldigt många kriminella människor. Christer, han var ju inte rolig att ha in på sig, och särskilt om man hade narkotikaaffärer för sig, och då skulle man ju vara diskret. Det kunde man inte vara med Christer i närheten. Ja, men han bråkade helt enkelt. Fick han inte som han ville så kunde han sparka in porten eller någonting sånt där. Det ska ju vara diskret när det är olaglig verksamhet. Och det kunde det inte vara det Christer var. Det är några dagar kvar till julafton och året är 1970. Christer Pettersson har just köpt en julklapp åt sin lilla syster, men är beväpnad med en bajonett. Han stöter ihop med 2 berusade män på Kungsgatan och de börjar slåss. Den 29-årige bilmekanikern Floyd Mosley promenerar förbi på Kungsgatan vid biografen Royal och ser allt som händer. Han minns exakt hur Christer Pettersson springer efter en av männen in i en gränd och hur han sen drar fram sin bajonett. And I think when he got to that corner, I took it out and then stabbed the guy. And then I stood. I was just watching them. And then the guy first, it was the man that was knife that came out first. And then he came out, he staggered like that. And then I was watching him. Then he fell down. Then I looked,
blood came out from his chest. And then the other guy that stabbed him was still inside, and then he came out softly. he didn't run that time. He came out softly. Men faktum är att den mannen som då alltså miste livet, han fick sekunden innan han dog veta att han skulle dö. För jag sa det då, att nu ska du dö. Så. Och sen så gick bajonetten in på framsidan och ut genom ryggen. Nu ska du dö. Så. Och sen så gick bajonetten in på framsidan och ut genom ryggen. Bilmekanikern Floyd Mosley, som var vittne till dådet på Kungsgatan julen 1970, hör av sig till polisen. I mean, I saw everything. I saw them when they were fighting fresh. I saw them when one ran away. It was fighting two people. Mosley blir huvudvittne i rättegången mot Christer Pettersson. Och åtalet för mord ändras till dråp. Christer Pettersson döms till sluten psykiatrisk vård på Karsuddens sjukhus i Katrineholm. Hans psykiater ser många år av sluten vård framför sig för att Christer Pettersson ska tillfriskna. Men Christer sköter sig exemplariskt och föräldrarna kommer på regelbundna besök. 7 månader senare blir han försöksutskriven för första gången. Han har inlett ett förhållande med en kvinnlig vårdare på Karsudden och får bo hos henne i Katrineholm. I januari 1973, drygt 1,5 år efter domen, friskförklaras Christer Pettersson. Nu flyttar han tillbaka till Stockholm och till ett liv med droger, grova brott och nya fängelsestraff. Första gången jag träffade Christer var på 80-talet, början på 80-talet på Kumla. Sitter man liksom 4 meter från varann länge så får man ju kontakt. Alltså. Men det är en helt annan grej att ha kontakt där inne som på utsidan. Det är inte samma människa. Det är en helt annan person. Ja, tyvärr. Ja, på kåken då var han liksom inbunden i sitt. Liksom. Han läser väldigt mycket. En väldigt intellektuell person skulle jag vilja säga. Under åren på Kumlaanstalten lär Christer Pettersson känna pingstpastorn Olle Eriksson. Och varje vecka är Pettersson med på bönestunderna. Ja, bibelstunder hade vi. Vi hade våra besöksgruppsträffar med sång och musik och kaffe och bullar i en samlingssal. Vid ett tillfälle deltar Christer Pettersson i en uppsatstävling om berättelserna i Bibeln, där första pris är en skrivmaskin. Och då öppnade vi ett kuvert och det var väldigt skrivet enkelt, inte kanske den allra bästa svenska, men mycket bra. Undertecknat Christer Pettersson. Och vi tyckte nog att det var det bästa hittills. Så Christer fick sin skrivmaskin. Och Christer Pettersson blir också vald av de andra intagna till förtroenderådet på Kumla. Blir man vald till ett förtroenderåd, då är man lite utöver det vanliga. Alla grabbarna på anstalten trodde på honom och visste att han kan göra någonting. Och det säger ju en hel del. I förtroenderådet träffar Christer Pettersson en person som blir viktig i hans liv. Lars Tingström, kallad bombmannen, dömd för att ha skickat en brevbomb till en affärsbekant. Tingström anser sig vara oskyldig till brottet och motarbetad av samhället i stort.
Och sen senare, i ett senare skede, så visade det sig också att Pettersson, när Tingström hade släppts, under perioden bodde ute hos Tingström på Ingarö utanför Stockholm. Så att det är klart, de kände varandra. Lars Tingström och Pettersson fortsätter att ha tät kontakt, och Christer Pettersson fungerar i praktiken som Tingströms livvakt. På sin tomt på Ingarö bygger Lars Tingström ett underjordiskt rum med en hemmaverkstad där han konstruerar egna bomber. Ja, det var alltså, han hade ett hus på Ingarö som han hade mer eller mindre byggt själv. Med en underjordisk bunker som man kunde gå ner i och åka ner. Och där i var en skyttebana, han hade en bar där nere. Jag hade höll på med en massa olika, inte elektroniska, du vet det. Nej, han var ett geni. Du vet, det var en bomber, det var bara petitesser redan. Nej, men han var ju udda. Han hade ju då sprängt en slags bunker och hade någon form av, ja, man skulle säga skyddsrum idag inne i berget där bredvid stugan. Och han var en uppenbar petimeter, Tingström. Allting var väldigt noga städat och alla verktyg låg i exakt ordning. Och Lars Tingström döms senare till livstidsfängelse för flera bombdåd, sprängattentaten mot Kronofogdemyndigheten och mot en åklagares hem där en person dödas. Åklagaren hade haft ett förhållande med Lars Tingströms fästmö samtidigt som han drev brevbombsmålet mot Tingström. Den starka vänskapen mellan Tingström och Pettersson består. Men frågan är om Tingströms hat mot myndighetspersoner och ansvariga politiker också påverkar Christer Pettersson. Tunnelgatan vid Sveavägen. Ja. En kille som har blivit skjuten. Antagligen kommer han behöva en ambulans. Jag har ringt polisen, men jag vet inte om de har ringt er. Nej, Tunnelgatan Sveavägen, sa du? Sveavägen. Statsminister Olof Palme är död. Han mördades mitt i centrala Stockholm strax efter klockan 11 igår kväll. Ja, min pappa var ju chef för första roten på spaningen då, och han fick ju reda på det här via morgontidningen och blev väldigt upprörd. Berättade efteråt, och han var helt konfunderad, vad är det som har hänt? Liksom här, liksom, statsministern blir mördad och ingen ringer. Och då sa min pappa, ja, men det första man gör som han hade gjort, det var ju liksom spärra av hela stan. Alla utfarter, flygplatser, rubbet skulle spärras av. Det är det man gör, men det gjordes ju inte. Redan dagarna efter mordet är spaningschefen Arne Irvell den första som är inne på att Christer Pettersson skulle kunna vara den skyldige. Jag ansåg honom utan tvekan vara kapabel att göra en sån här historia. Ja, Christer Pettersson hade han ju haft kontakt med många, många år tidigare då, efter det här bajonettmordet. Och han var den som tydligen Christer Pettersson erkände inför. Och man visste ju att Christer Pettersson höll till i det här området. Och det var då vi gjorde den här, försökte plocka ihop de här tipsen och prata lite med folket på gatan, och de hade ju samma uppfattning. Men och jag besökte polismästare Holmer då för att få höra vad han tyckte om det här. Men svaret, det var ju som man var ju avväpnad, att du tror väl inte, Ture, att Palme har fallit offer för buset på gatan, inte. Utan det här är det var helt andra saker som låg bakom det här mordet. Ja, fick man ju ta sin lilla väska och gå igen, eller sin lilla mapp där man hade samlat ihop det. Så fick man gå tillbaka. Så Christer Pettersson försvinner snabbt ur polisens utredning.
Men för Lillemor Östlin berättar han att han faktiskt befann sig i ett gathörn vid mordplatsen. Jag ville faktiskt höra vad som hade för sig gått och så vidare. Och han berättade det. Han hörde skotten och tittade ut. Och när han såg att en man låg på gatan och en kvinna var där bredvid, då stack han fort som sjutton. Det har gått 2 år sedan mordet och Christer Pettersson bor i Stockholmsförorten Rotebro. Nu dyker han återigen upp i mordutredningen. I december 1988 grips den 41-årige Christer Pettersson hemma i sin lägenhet. Vi tyckte nog att Christer var ganska lugn och han följde med bara. Han var precis som han hade väntat på att vi skulle komma. Sommaren 1989 hålls det som kallas århundradets rättegång i Stockholms tingsrätt. I juli faller domen. Livstidsfängelse för mordet på Olof Palme. Men trots att Christer Pettersson säger sig vara oskyldig överväger han att godta domen och inte överklaga. Vi överklagar väl? Det är inte alls säkert, så jag. Jag kan den där gången, alltså. Jag påstår mig kunna den. Bunker, cellen alltså. Sen syverkstaden, sysäckar och sen promenadgården. Man får ut i 3 timmar, alltså så. Den där triangeln. Okej, 10 år till första permis minst, tänkte jag. Vi överklagar väl Saliros. Han studsar när vi talar med varandra mellan 4 ögon i häktet. Det är inte alls säkert, så. Men Pettersson och advokat Arne Liljeros överklagar till slut och i hovrätten frias han helt från mordet trots att statsministerns hustru Lisbeth Palme pekat ut honom i domstolen. Jag har varit med om mycket, jag har spelat kort och jag kan hålla masken i alla sammanhang. Och i och med att du frågar för Barnjournalen så det är faktiskt så, det här kommer direkt från hjärtat, att skulle jag ha mördat Palme så tror jag att jag skulle kunna ha hållit nästan lika stark mask. Men bara nästan alltså. Nu ska Christer Pettersson leva ett liv i frihet. Av socialförvaltningen i Sollentuna utanför Stockholm får han en försökslägenhet. Och Christer hade en sån då under en tid, under en period när han kunde sköta sig och så. Det var inte så långa perioder, så att han tappade lägenheten och sen kineserna och kompisar runt om och i trappuppgångar och det finns stora källarutrymmen här också där han levde. Han var ju kung i Sollentuna. Alltså, han var ju tungt kriminell, väl kvalificerad att vara kung. Han begick småbrott, han gick in på systemet och hämtade den sprit han ville ha. Gick därifrån. Det var ingen som sa emot honom. Han hade en atmosfär omkring sig som var tuff. Jag måste få en... Nej, men sluta för fan! Det är igen det där, vad fan! Jag sa att du var på att misshandla mig. Du kommer inte misshandla mig igen! Nej, jag tänkte... Visa 1 meter den filmen. Då ska jag bomba dig. Pass! Vad tänkte du på? Varför gjorde du inte det? Varför blir du honom så smygfilm? Passen! Ja. Christer Pettersson blir ett hett villebråd i medierna. Där spekuleras fortfarande om han är Palmes mördare eller inte. Det där kostar jävligt mycket. Vadå? Nej, Christer. Vadå? Vadå? Du får se, vänta. Jag ska slita sönder. Media dömde honom hårt, obarmhärtigt. Människor i allmänhet, en stor del, kallade honom för
Palmemördaren ute på öppen gata utan att egentligen ha något bevis, utan att ha något underlag. Han såg väl inte bara ut som ett jagat villebråd. Det fanns väl någonting i honom som, ska inte säga njöt av detta, men skådespelaren i honom blev, gick igång lite grann på detta. Och det var väldigt mycket att han spelade en roll. Han gömde sig inte direkt. De sammansvetsade barndomsvännerna från vår teater har hållit ihop sedan tonåren och träffas regelbundet. Och efter många år vill även Christer Pettersson vara med. Och här är hela gänget nu då, som står allihopa. Så Christer Pettersson kom dit. Kom ihåg att vi beställde vin och öl vid andra, men han beställde en stor grön chartreuse. Och där satt vi och pratade om precis allting. Världsligt, dagens händelser, teaterminnen naturligtvis, eftersom vi inte hade träffat honom på så lång tid. Och han tycktes, ja, han stannade ju hela kvällen. Han var en av oss igen, alltså var väldigt trevlig. Alltså det var en positiv överraskning att det fungerade på det sättet. Det här kunde jag gå till hur som helst. I rum 206 på Maranata-rörelsens pilgrimshem i Bromma utanför Stockholm bor Christer Pettersson sedan han vräkts från sin lägenhet. Pettersson går regelbundet på gudstjänsterna och bönemötena. Så plötsligt reser han sig upp och protesterar mot vad jag säger. Det var någonting jag hade sagt om Jesus som han inte tyckte stämde. Så han gick med bestämda steg ut. Jag trodde nu har vi förlorat honom här. Men han bodde kvar hos oss och kom igen, och vårt förhållande sedan utvecklades, får jag säga, så att ja, det var fina stunder vi hade tillsammans. Han hade respekt för Guds ord, alltså han kunde citera Bibeln och sådär. Jag tror att han hade en tro, även om hans liv inte var sånt som han ville att det skulle vara. På mötena då så kunde han gråta som ett litet barn, och det är inte många människor man ser på det viset så att säga som öppnar sig så. Det har gått 12 år sedan statsministern mördades, och det kommer fortfarande in tips och uppslag till polisen om Christer Pettersson. Nu inträffar något ytterst ovanligt. Riksåklagaren begär resning i målet mot Christer Pettersson för att återigen få en chans att fälla honom. Nya vittnesuppgifter har kommit fram. Dessutom kan motivet vara att Pettersson blivit påverkad av bombmannens hat mot politiker. Men Högsta domstolen säger blankt nej. Först nu sätter man punkt i jakten på Christer Pettersson. En kommission tillsätts för att syna polisens arbete och fokuseringen på Christer Pettersson. Det överlägset bästa spår den här utredningen någonsin har haft. Nej, alltså jag har ingen annan uppfattning när det gäller de frikännande domarna än de som just kommer till uttryck i att han frikändes. Det är en hög grad av sannolikhet för att Olof Palme mördades av Christer Pettersson, men det är inte säkert. Men polischefen Arne Irvell, som redan dagarna efter mordet tog fram Christer Petterssons namn, byter spår, visar hans minnesanteckningar. Han tror inte längre att Pettersson kan vara gärningsmannen. Det fanns inga motiv för honom att göra det. Och det var inget impulsmord heller. Det var så pass komplicerat i alla fall, så att det var inte bara att ta in någon liksom gammal missbrukare från gatan och säga han är det. Utan han såg ett annat mönster bakom det här som väl andra har skrivit om också. Efter ett ganska långt samtal så sa han: jag vet inte. Det kanske var jag. Det kanske inte var jag. Jag vet inte. Det kan ha varit jag.
sista gången jag såg honom. För det är mitt starkaste intryck. Han hade en stor, blodig, helt nedblodad frottéhandduk mot ena örat och tinningen. Och jag sa, men oj, det är inte klokt, vad har hänt? Du måste åka till sjukhus. Då svarade han, nej, nu är det fritt fram och slå Christer Pettersson, svarade han. Du kan ju dö, du måste åka till sjukhus. Nej, nu är det fritt fram och slå Christer Pettersson, sa han en gång till. Och så fick han nyckeln och så gick han upp på sitt rum. Och det var sista gången jag såg honom. Den 29 september 2004 dör Christer Pettersson av en skallskada här på Karolinska sjukhuset i Solna, 57 år gammal. Det blir aldrig klarlagt hur han skadats. Ingen hör av sig för att ordna begravningen, så Christer Pettersson blir liggande kvar i kylfacket på bårhuset i flera månader till januari året efter. Alltså får man reda på att någon har blivit glömd i en sån här situation så är ju det skrämmande. Ingen människa är ju egentligen så utanför. Någonstans finns det alltid en omgivning. Och eftersom jag ju aldrig har varit med om det här i något annat sammanhang så vet jag ju då att normalt fungerar samhället så att det här inte händer. Men i just den här situationen med hans bakgrund och med all omgivning som fanns så hände det. Och det är inte något som man vill möta. Jag tror aldrig jag kommer att glömma det. Därför att den var så speciell. Både med situationen som sådan, med mediebevakning och med människorna som var här inne. Han bodde ju den sista tiden ute på Maranata. De hade ringt och frågat om de fick vara med, om de fick sjunga någonting, och det gjorde de. Det var en god stund. En bra stund där vi fick ta avsked och överlämna ett trasigt Guds barn i Guds händer. Han är friad av svensk rättvisa. Jag vill inte ha någon åsikt om det hela. Jag har överlämnat honom i Guds händer. Därför han var. Jag tänker på det ganska ofta, nästan åtminstone ett par gånger i veckan. Och framförallt om jag ser fru Palme och jag kan ju se pojkarna, och då tänker man att det skulle vara skönt för dem också att veta vem som sköt deras far, och framförallt fru Palme skulle få veta vem som var gärningsmannen.